68 Hutton, 68 Shugi, o 68 33, Malin Forlona for Eldrans, Bill till skolan, grafen beskriver bilfärden. Hur lång tid tog bilfärden? Så har vi från klockan 8 till 8.16. Så det ska vara A är 16 minuter. B. Vilken var den högsta hastigheten som Malin har? Och vi ser att det här är hastighet redan. Så det betyder att den här är högsta. Alltså 70 kilometer i timmen. C. Vad tror du hände under Malins bilfärd till skolan gett förslag? Kanske kan säga att kanske det är stor stad så man kan inte accelerera så mycket. Så, och sen accelererade mycket mer där. Och sen planade ut till 70. Och sen tyvärr bromsade, som ni ser här, tyvärr bromsade. Sen accelererade igen. Och kanske inne i staden så har man bara 50 och sen närmar sig till skolan så måste man sakta ner. Det är ett förslag.